på Mårtenstorget som handlar om stadsplaneringen i Lund och hur den nu tar form genom en detaljplan i kvarteret Galten som är precis bredvid Mårtenstorget här. Och som ni många känner till är det en plan som föreslår höghusbebyggelse i det här kvarteret. Vi som pratar är föreningen AFSL, aktionsgrupper för samhällsbyggande i Lund. Och en aktionsgrupp är den grupp som heter ARG. ARG, Aktion Rädda Galten. Och Galten, det är då det kvarter som ska byggas här, bebyggas här de kommande åren. En del av er vet att kommunen har haft en utställning vid Saluhallen där man har presenterat de här planerna för några veckor sedan. Och vi tyckte då att det var behov av en offentlig utfrågning av politikerna. Det har politiker och stadsbyggnadskontoret inte velat ha någon sådan. Och därför har vi denna manifestation här för att försöka förklara vad det är som händer, kommer att hända under de kommande åren här. Det som kanske framförallt har fått uppmärksamhet är den höga 12-våningsbyggnad som är planerad här. Bredvid sig har den också en 8-våningsbyggnad. Många lundabor tycker detta är besvärande och frågar sig hur är detta möjligt. Och för att förklara detta så måste man då göra en beskrivning av hur kommunen har förhandlat fram den här planen med privata investerare. Det är ett företag som heter Centrum. Man har förhandlat fram med detta bolag och kommunen kommer ut överens om att man måste bygga mycket här. Man måste bygga uppåt 20 000 kvadratmeter i det här kvarteret för att få ekonomin att gå ihop. Vi talar alltså om en bebyggelse som går upp mot ungefär 1 miljard kronor att framställa. Och bygger man för 1 miljard så finns det också en vinstmarginal på ungefär 100 miljoner kronor. Så det intressanta är för aktörerna här att se hur man kan komma åt dessa 100 miljoner kronor. Man kan göra det på olika sätt. Man kan bygga och så kan man sälja. Det är väldigt vanligt. Man kan också sälja rättigheten att bygga innan man börjar bygga. Överallt finns de här ungefär 100 miljoner kronorna att kassa in. Så vi får tänka oss att kommunen förhandlar med ganska alfastinna hannar som är mycket vinstinriktade. Vi ska nu försöka beskriva lite mer av den här planen som kommunen har lagt fram. Det gäller de höga husen. Alltså är ett 12-våningshus. Och vi kan se att vi har 4-våningshus längst det här, som högst längs det här torget. Och vi kan tänka oss en byggnad precis bakom Korsvikethuset här som är 3 gånger så hög som bankbyggnaden här. Och man kan säga att denna höjd kräver det här bolaget för att kunna göra sin affär. Nu kan vi säga som så att bebyggelsehöjden på många sätt strider mot befintliga planer. Jag tänkte jag skulle be Lennart Nord, är du här, och säga några ord bara om de planer som finns för staden och hur det höga huset förhåller sig till dem. Märkliga är det första vi säger, det är att den stora risken är att detta hus blir prejudikat. Alltså har man tillåtit detta så kan man fortsätta bygga höga hus i staden. Coronan hindrar mig från att använda mikrofonen.
mina barn, barn och barn, de vägrar att jag skulle få göra det. Jag men... tänker att min röst bär ändå. Ja. Men då kan man säga, Lennart betonar att det höga huset kan bli ett prejudikat för andra höga hus i stadskärnan. Vi ska veta att Lunds stadskärna är riksintresse för kulturmiljön. Den är alltså skyddad som ett riksintresse. Och i det här riksintresset är det väldigt tydligt beskrivet vad som är det centrala. Och man brukar säga att det är Lunds medeltida gatunät och de kvartersformer som det skapar som är mycket gamla. Det är också den småskaliga bebyggelsen och stadskärnans genomsnittliga byggnadshöjd som är 4 våningar kan man säga, eller under 4 våningar. Det är också därför som man kan hävda i väldigt hög grad att det här höghuset strider mot riksintresset. Det strider också mot de planer som Lund tidigare har gjort upp i sin översiktsplanering, där man är väldigt tydlig med att riksintressena ska bevakas. Man får inte skada riksintresset. Och det är precis det som det här höga huset gör. Detta är fastställt i det som heter miljöbalken. Miljöbalken säger att riksintressen får inte skadas på ett påtagligt sätt. Och vi menar att det är precis det som sker här. Men det finns också andra konstigheter. Det märkliga är att det är ingen som har tänkt tanken att bygga högt i innerstan. Det står inte uttryckligen i några grundensiska beslut eller instrument att man inte får bygga därför det. Jag kan inte förstå annat än att man har tagit för givet att man inte gör det. Det står att vi måste ta hänsyn i alla dokument, översiktsplan som du säger, i Värna och Finna Lund som var en fortsättning på den gamla översiktsplanen. Överallt står att man måste vara försiktig, man får inte förstöra värdena i den här innerstad. Som ju är en tusenårig innerstad som man ska kunna uppleva som tusenårig. Det finns flera underligheter med den här planen för kvarteret Galten. En är att den beskriver ett underjordiskt parkeringsgarage i 2 plan. Och man kan säga att med det parkeringsgaraget så bryter Lund en 50-årig tradition att bygga sina parkeringsanläggningar utanför stadskärnan. Det sista parkeringshus som byggdes i stadskärnan var 1976, då byggdes parkeringshus Färjaren. Sedan dess har man försökt dämpa bilismen i stadskärnan. Man gör det med delvis med avgiftshöjningar på parkeringsplatser. Man stänger ner parkeringshuset under stadshallen. Och så har man byggt nya parkeringsanläggningar utanför stadskärnan. Man har byggt Damgården, man har byggt Margretelund, man har byggt Svane nyligen. Men plötsligt föreslår nu stadsbyggnadskontoret ett nytt stort parkeringshus i hjärtat av staden. Vi på FSL menar att detta är orsakat av 2 argument. Det ena är Shoppingcenter Lund AB:s önskan att bygga mycket och också erbjuda bostadsrättsinnehavarna i kvarteret omedelbar parkering. Det är ett argument för detta. Detta argument är svagt eftersom från Galten till Färjaren är det 3 minuters promenad. Till parkeringen uppe i Coop är det 2 minuter och 4 minuter promenad ner till Damgården. Det finns alltså gott om parkeringsplatser i omedelbar närhet till de bostäder som byggs i Galten. Ett annat argument som kommunen för fram, det är att man vill ha bort parkeringsplatserna på Mårtenstorget för att möjligen ha ännu fler restauranger.
Det är lite grann som man glömt bort att vi just nu har 5 restauranger här och vi har ett café. Vi har också ytterligare restauranger i saluhallen. Vi har ett Coop och vi har butiker. Det är en svårt att argumentera för fler restauranger på Mårtenstorget. Samtidigt kan man ju önska att få bort bilarna från torget, men vi konstaterar att bilbeteendet i framtiden är under omprövning. Mycket talar för att vi kommer att tvingas av miljöskäl till olika restriktioner för bilar. Möjligen kommer SUVarna att förbjudas i stadskärnor och vi finner att det är olämpligt och olyckligt att bygga fast en ny central parkeringsanläggning i hjärtat av Lunds stad, i hjärtat av stadskärnan. Så vi förespråkar en gradvis försiktig avveckling av parkeringsplatserna på Mårtenstorget. Det är inga problem att bygga på parkeringsgaraget bakom Coop med en våning. Där finns 90 platser. Det är inga problem att bygga på 2 våningar på parkeringshuset nere i Margaretelund. Det ger 230 platser. Överhuvudtaget så finns de 100... Lennart, hur många platser, parkeringsplatser är det på Mårtenstorget? 117 parkeringsplatser på Mårtenstorget. Det finns inga svårigheter att gradvis, så som det passar lundaborna, minska dem. Och låta eventuellt ett annat liv på torget ta plats. Men vi säger bestämt nej till en ny central fast parkeringsanläggning som är utomordentligt kostsam också. Det är dyrt att bygga 2 våningar parkering under mark. En annan... Och kommunen ska betala det. Det finns... Vi ska komma tillbaka till lite avtalet mellan kommunen och shoppingcenterbud. Men vi ska också bara ta upp en annan besvärlig fråga med den här planen. Och det har att göra med Vårfruskolan och Vårfruskolans skolgård. Som... kommer att minskas i yta. Skolgårdens fotbollsplan tas bort och en del av deras experimentella trädgårdar som också hör till skolgården kommer att försvinna. Och det finns också grönska som kommer att försvinna. Och då kan man undra, hur kan detta överhuvudtaget vara möjligt att tänka i en stad där, och i ett land där barnperspektivet har så att säga lagstadgats nyligen? En förklaring till denna märklighet att skolgården stympas, det är att kommunen beslutat att regionbussarna ska fortsatt vara kvar i kvarteret. Och deras roll kan man förstå på det här sättet. Kvarteret Galten var ett av de kvarter som röjdes av när det stora gatugenombrottet planerades här på 1960-talet. Det var en märklig process där man arbetade med 3 alternativa lägen för en motorled genom staden. Det märkliga var att man rev längs åtminstone 2 av de 3 stråken innan man hade bestämt sig vilket stråk man skulle ta. Det ena alternativet var det som gick genom Galten och man rev mycket av bebyggelsen i Galten. Då beslutades det emellertid att det här motorleden inte skulle bli av. Men rivningarna var fullföljda och vi hade en öppen plats i Galten. Där placerade man regionbussar, man gjorde inte busshållplats. Sen dess, kan man säga, i 50 år har bussarna stört skolmiljön och stört boendemiljön i kvarteret. Nu beslutar kommunen att bussarna ska vara kvar. Man flyttar på dem ner mot den lilla tvärgatan med sin låga bebyggelse. Och man låter den träda in på busshållplatsen träda in på skolgården. Detta är ett mycket märkligt beteende. För att klara skolgården föreslår man att barnen ska leka uppe på busshållplatsens tak. Och detta har också väckt
mycket undring över hur man kan komma fram till det. 5 meter upp i luften. 5 meter upp i luften ska barnen leka medan bussarna gasar på där nere på markplanet. Så detta är också en av dessa märkligheter som denna plan innehåller. Man kan säga att stadsplanering idag är en förhandlingsplanering. Kommunen träffar en exploatör och förhandlar fram en plan. Och det är det som har skett nu. I den överenskommelse som finns så säger kommunen: vi ska betala alla arkeologiska utgrävningar som sker i det här kvarteret. För det normala förfarandet är att den som bygger och exploaterar också står för de arkeologiska utgrävningarna som kan bli ganska kostsamma i en stad som Lund. Men i det här fallet har kommunen sagt: vi tar de kostnaderna. Det får dock inte kosta mer än 70 miljoner kronor. För 70 miljoner kronor, det är det som vi säljer marken till shoppingcentrum Lund. Och det betyder att man säljer marken och får 70 miljoner kronor, men använder dem till att gräva arkeologiskt och undersöka tomten. Det betyder i praktiken att kommunen skänker marken till shoppingcenter Lund och får inte en krona för den. Man är också beredd att så att säga skänka bort parkeringsplatserna från Mårtenstorget och därmed också så att säga förlora en intäkt som kommunen har från den parkering som finns här. Man är också beredd att betala för parkering, för allmän parkering i nya parkeringshuset, 200 000 kronor per parkeringsplats till shoppinglån. Det finns alltså i ekonomin i det här projektet ett vansinnesdrag, ett slöseri. Och tillsammans med den fysiska utformningen så gör detta att många lundabor och vi i AFSL anser att planen måste helt enkelt skrotas. Planen måste återremitteras och man bör bygga på ett helt annat sätt i det här kvarteret. Jag vet att Christer Hjort här, du har synpunkter på själva den hanteringen, kommunala hanteringen. Kan du säga något om det? Processen? Ja, det var tydligt Thomas att du presenterade dig inledningsvis. Thomas Hellqvist. Jag kan presentera mig. Jag heter Thomas Hellqvist och jag är för närvarande ordförande i AFSL. Och Christer Hjort kan jag presentera, nu sekreterare i AFSL. Ja, nu fortsätter jag här. Det är så här att det här avtalet med kommunen träffades 2016 av dåvarande, skrevs under av dåvarande ordförande i tekniska nämnden, Emma Berginge, i december 2016. Och det var ett avtal, ett preliminärt markanvisningsavtal som skulle gälla i 5 år. Ja, det är riktigt. Tack Lena. Som kommunalråd för kommunstyrelsen i december 2016. För fem år skulle det gälla. Och då har vi det läget att ett år i december så upphör det här avtalet att gälla om det inte förlängs. Men det ger också en möjlighet för Lunds kommun att inte gå vidare med den här processen och träffa ett avtal med ett slutgiltigt avtal så snart detaljplanen är fastställd. Så
Vi tycker från AFSL att kommunen ska ta hela det här projektet under omprövning och inte gå vidare med det, utan ta tillfället i akt om ett år att så att säga avsluta med det här uppdraget som de har tagit. Tack för det. Du får kliva in, Lennart. Det är någonting oerhört märkligt med det här. Nej, 2012 skrevs det program och gjordes planer som skrotades för att de som skulle bygga, de klev ur dem. Men det program som skrevs då 2012, eller skrevs under, som påbörjades ett par år innan, det beskriver det här kvarteret på ett helt annat sätt. Det beskriver det som känsligt kulturmiljömässigt, som nödvändigt att vara försiktig och ta sig fram. De skriver att det rymmer inte mer än 10 000 kvadratmeter. 10 000 kvadratmeter. Nu har samma befallningshavare i kommunen som skrev på det programmet för 8 år sedan. De skriver nu på nya handlingar som säger att nu får det plats 20 000 kvadratmeter. Hur i hela helvete går det till? Och förklaringen är att med 20 000 kvadratmeter så för ett sånt här projekt från 50 miljoner till 100 miljoner i grova tal räknat. Vi fick en synpunkt från en av de närvarande här som konstaterar mycket riktigt att det nya höga huset här ligger söder om Mårtenstorget. Det betyder att det kommer att kasta sin skugga här över torget. Och den personen som framförde denna åsikt var oroad och olycklig över att torget, som lever soliga dagar med sin handel och sina händelser, skulle drabbas av skugga. Och det är också en aspekt. Man kan också säga att höga hus ger vindturbulens. Detta är ganska lätt att mäta. Och det finns i den här planen en föreställning av, eller ett förslag, eller en tanke om att riva en del av det röda TP-huset här. Att få en gång in till ett litet torg in i kvarteret. Ett litet torg där man ska kunna dricka kaffe och shoppa i de butiker som finns där inne. Detta torg ligger dock vid foten av 12-våningshuset. Och mätningar som har gjorts visar att där kommer att blåsa mer. Där kommer vindturbulens uppstå. För det är den effekt. Och flera av oss har säkert noterat i domkyrkans torn att där tar vinden ofta vid. En del som har varit i Malmö vid Turning Corso konstaterar att det är aldrig lugnt vid Turning Corso, även om det är stilla i staden i övrigt. Så fungerar vind och höga hus, de skapar turbulens. Och den turbulensen kommer att ha sitt centrum precis på det lilla torg som detaljplanen föreslår inne i kvarteret Galten. Ulla är också med, Ulla Knutsson är med i styrelsen, ABSL. Jag vill gärna jämföra Lund med andra städer. Det som andra städer har, som inte vi har, det är hjälp av naturen många gånger. Det finns en å, en sjö eller havet rent av, nivåskillnader som märks. Och det hjälper staden att få en speciell karaktär. Lund har ingenting sånt. Det enda vi har, det är den fina gamla stadskärnan. Och därför är det så oerhört viktigt att vi hjälper den att vara kvar. Att känslan som vi har här, som lockar folk till butiken så att handeln överlever. Och så att vi trivs här och så att Lund får en speciell karaktär. Att den får överleva. Stadskärnan tål inte mer hackande. Det finns mycket kvar, trots att det har rivits mycket sedan 50-talet. Byggnaderna är kanske bara från 1900-talet och 1800-talet, men
medeltida gatunätet finns kvar. Och längs det ska vi då bygga med butiker och handel. Och ja, då är det. Tack Ulla, det är viktigt tycker jag att du betonar att Lund är ju en köpstad. Vi har våra butiker, vi har våra gator och vi planerar längs gatorna och besöker våra butiker. Vad som inte har varit så framgångsrikt i Lund, det är så att säga köpgallerier. Vi har haft Värners på Stortorgen som var ner, vi har haft också Bytaregränden borta vid Klemenstorget. Ingen av dessa gallerior har fungerat. Inte så förvånande, för Lunds stadskärna är lite av en galleria i sig själv där man rör sig längs gatorna på trottoarerna och hittar de butiker man besöker. I kvarteret Galten, planer för Galten, är nu föreslaget ett multihus. Ett multihus är ett hus som man inte bor i men som man kan ha affärer i och också i det här förslaget en ny biograf. Detta förefaller också en smula osäkert. Så vitt vi vet kommer ännu inte SF att gå i coronakonkurs. Kino har öppet. Det är väldigt svårt att tänka sig att just biografnäringen ska blomstra upp i väldigt hög grad i Lund nu. Vi har istället en situation där folk i hög grad skaffar sig stora skärmar och streamar film hemma. Så att förslaget om en ny biograf i kvarteret Galten kan vi i AFSL inte se som annat än ett försök att liksom fylla ett stort hus med någonting som inte bara ska vara butiker. Men vi tror att det kan sluta med butiker i det stora multihuset och vi tror också att det kan sluta med tomma butiker i multihuset. De 20 000 kvadratmeterna, den överexploateringen av det här kvarteret, det yttrar sig ju också i att bebyggelsevolymen växer som en övergäst del som väller ut över omgivande gator då. Och det här multihuset, det säger jag, är 27 meter högt. Det är dubbelt så högt som husen i på andra sidan gatan. Så Bankgatan som miljö, den kommer ju att domineras eller krossas utav sådana stora volymer. Men varför dessa 20 000? Jo, de ska ju betala för parkeringen under mark. Ta bort parkeringen så behöver man ju inte 20 000 kvadratmeter längre. Utan kan backa tillbaks till de 10 000. Och man kan göra en plan som är miljökulturmässigt vettig. Tack för det, Lennart. Parkeringshuset. Vi ska inte ha fler parkeringshus i Lunds stadskärna. Tar man bort det och har en omsorgsfull parkeringsplanering så kan man också naturligtvis ta bort höghuset. Vi ska inte heller ha en regionbussterminal inne i ett medeltida kvarter. Vi ska istället föra regionbussarna närmare motorsplatsen och lägga de hållplatserna på lämpliga lägen längs en slinga, Bankgatan, Botulsgatan, Södergatan, där de nu redan kör. De behöver inte köra in i det medeltida kvarteret och inte köra in heller på skolgården i Vårfriskolan. Det är en osedvanligt passiv planering som ligger bakom att låta bussarna finnas kvar. Tar man bort bussarna, tar man bort parkeringsgaraget, så har man alla förutsättningar för att återskapa Galten i en bebyggelse som stämmer med stadskärnan i Lund. Och talar vi om en medelhöjd på bebyggelsen på fyra våningar, lite lägre mot den lilla Tvärgatan i söder, lite högre i något hus som kan ligga inne i kvarteret. Vi kommer också då att hålla fast vid en modell som gäller, nämligen att vi rör oss på gator och trottoarer i det offentliga rummet, hittar butikerna i bottenvåningarna och att kvarterens inre har en lite mer, kan man säga, halvprivat karaktär. Så är det i Lund.
Vi har gröna gårdar som är halvprivata, som de boende använder och ibland som man kan smita igenom. Men föreställningen om ett nytt torg söder om Mortenstorget i kvarteret känns också missriktad. Och överhuvudtaget så andas, tycker vi, artificiell den här planen väldigt mycket 1900-tal. Den är trafikstyrd i väldigt hög grad och den är styrd av önskan om väldigt hög exploatering. Den pekar inte framåt mot ett modernt Lund. Ett modernt Lund som tar hand om riksintresset, som utvecklar de kvaliteter som finns i staden och som bygger småskaligt på det sätt som senare experiment i Sverige har visat. Jag kan säga att till exempel ett av de första experimenten att bygga småområdet i Malmö, där kommunen väldigt medvetet delade upp marken i små enheter, bjöd in byggare att bygga små enheter. Man fick många små enheter, många små byggnader med många olika arkitekter. Det skapade en livfull stadsbild. På senare år har man i Linköping, i det som heter Vallastaden, använt samma recept. Inte överlämna en stor markbit till en stor entreprenör. Dela upp marken ska kommunen göra och lämna ut till flera entreprenörer. Då får man en livfull stadsbygd. Man får en autenticitet i detta, att många viljor kommer till uttryck. Staden måste självklart hålla en övergripande hand över detta så det inte sticker iväg för mycket. Men man får både identitet, attraktivitet och autenticitet på det sättet. Vi är oroliga för galten. Vi kan också vara oroliga för det som händer med tillsynstomten, där också kommunen äger 2/3 av en tomt. 1/3 ägs utav Skanska. Kommunen har redan bestämt att man ska avstå, sälja sin tomt till Skanska för att Skanska ska få hela markområdet vid tingshuset. Det handlar åter om ett miljardprojekt där. Det är konferens och hotell vid det gamla tingshuset. Och jag säger bara, där finns 100 miljoner att kassa in för de som får det projektet. Men det ger de stora enheterna, det ger den stela arkitekturen, det ger förlust av all intimitet som hör till just Lunds stadskärn. Men vi kommer säkert att återkomma på torget här och tala om tingsrätten och framtiden för det. Idag är vi här för galten, kvarteret Galten. Aktion Rädda Galten, och vi vill att ni alla är med. Och vi vill att ni alla skriver under de listor som finns här. Och Bodil är en av dem som hjälper till med det. Och detta är viktigt för att remisstiden för den här galten, den går ut på måndag. På måndag klockan 17 måste kommunen ha era funderingar kring detta. Era kritiska kommentarer. Och vi ber er alla att stötta denna, kan man säga, motståndsrörelse mot den storskaliga stadsbyggnadsidéerna som nu präglar politiker och fastighetsinvesterare här i Lund. Nu kliver jag ut igen med den här pandemin som gör att jag pratar med min egen röst. Det handlar om barnen. De 20 000 kvadratmetrarna innebär ju också att det inte blev några friytor. 130 lägenheter vill de att det ska vara. Det blir en del av de 20 000 kvadratmetrarna. 130 lägenheter som ska ju rimligtvis ha någon motsvarighet i friytor utanför husen. Det är så vi gör städer. Man har bostad så går man ut i friytor. Det står i lagen att man ska ha utrymme för rekreation och lek utanför huset. Här inne i galten som nu är grön med underbara stora mogna träd. En hel rad som går in från Bankgatan och bort mot och över Karlsons trädgård. De tar de bort
finns bara i den här planen, så finns det bara hårdgjorda ytor. Det är kommunikationsytor härifrån och ner till bussarna. Och det är en gren från Bankgatan in till det här torget. Och det torget är stensamt. Vårt gröna i platanen som symbol för det gröna. Ingenting annat. Så kan man inte bygga stort. Det hör till riksintresset att det ska vara grönt. Kommunen tog i januari i år, så tog fullmäktige beslut om grönprogram. Och det grönprogrammet står att det ska vara gröning där inne. Det ska finnas fortfarande grönt. Det som finns nu ska finnas i någon form sen då. Vad är det barnfritt det de tänker bygga där inne? Ska det vara barnförbud där? Då behöver man kanske ingenting. Men också vuxna behöver komma ut och göra någonting utanför sin bostad. Detta förutom den vansinniga skolgårdsplaneringen då. Där kommunen i sina riktlinjer säger att det ska vara 30 kvadratmeter per elev i de åldrarna där nere. Och vad de har nu, det är 18 kvadratmeter. Och så tar de bort ytterligare 4 kvadratmeter för att kunna bygga lite fler bostäder. Nu säger Lennart Nord, landskapsarkitekt, med kritiska ögon på hur man hanterar grönskan. Vi vet att grönskan måste få plats i staden i väldigt hög grad. Innan jag lämnar ordet till Christer, så vill jag bara säga att för en liten stund sedan så bröt solen igenom och belyste mig. Jag kände värmen. Om 2 år hade den inte nått mig, den solen. Men nu ska Christer säga någonting om den besvärliga parkeringsfrågan. Ja, men först vill jag göra ett påpekande. Det är så att Lund har en stadsantikvarie som heter Henrik Borg. Och han har fått det här detaljplanförslaget för att yttra sig över det. Och han har skrivit ett tjänsteutlåtande där han menar för sin del att det här höga huset innebär en påtaglig risk för riksintresset. Det här yttrandet, hans tjänsteutlåtande alltså, och stadsantikvarien är till hälften betald av Lunds kommun. Det finns inte med i de handlingar som har skickats ut till lundaborna för synpunkter. Alltså inte bifogat. Och vi ställer nu frågor från vår förening här, AFSL, till stadsbyggnadskontoret. Varför har man underlåtit att lägga med stadsantikvariens yttrande? Det är ju ett seriöst yttrande i det här sammanhanget. Det var det ena. Det andra var frågan kring parkeringen här på Bottenstorget. Ni vet ju att många lundabor önskar bort alla bilar här från Mortenstorget. Och nu står vi här i lunchtid en lördag. Om ett par timmar så är det tomt här. En vardag så är det också tomt. Men då får inte bilarna parkera här. De lundabor som bor kanske riktigt utanför stadskärnan eller som jag i Dalby. Som vill komma in till stan, kanske vill kunna parkera bilen för att gå och handla, gå på restaurang eller bio. Nu kommer man ner det här parkeringsgaraget. Och då ska lundaborna veta som älskar bort bilarna här på Bortenstorget. Att det kommer kosta skattebetalarna 70 miljoner kronor minst att gräva 2 meter ner i kulturlagren och bygga ett underjordiskt parkeringsgarage och samtidigt få trafik 24 timmar om dygnet in på Bankgatan med bilar som köar ut och in i det parkeringsgaraget. Som vi har det nu så är det sambruk mellan torghandlarna här på förmiddagarna och någon enstaka torghandlare på eftermiddagen, men det kan säkert lösas även i fortsättningen. Nu är det ju bilfritt här fram till klockan 16:17 på eftermiddagen. Och då får bilarna komma till. Men sen den här önskan att göra det ständigt bilfritt kostar alltså minst 70 miljoner kronor. Då kan man ju tycka att det finns ganska gott om torg och öppna platser här i Lund, i centrala Lund. Vi har ju strax intill här.
Jag är arkitekt och verksam här i Lund. Har också varit verksam på andra ställen i Malmö och i Stockholm, men är boende i Lund sedan länge. Och undervisar också på arkitektskolan uppe på LTH. Och Blekinge också? Och i Blekinge har jag också undervisat. Ja, jag heter som sagt Christer Hjort. Jag har varit informationschef på Lunds universitet i 35 år. Och känner både universitetet och stan och kommunen ganska väl. Ulla Knutsson, arkitekt, Lovattnets stadsplanering, husbyggnad och ombyggnad och inredning. Och boende i Lund sedan 70-talet med förfäder härifrån i Bergen och Sunda också. Ja, nu får jag väl ta i igen då. Jag heter Lennart Nord. Jag är arkitekt och landskapsarkitekt, har undervisat landskapsarkitekter på Alnarp. Vi vet vad det är frågan om. Jag är alltså samhällsbyggare och samhällsbyggnadskritiker till professionen, kan man säga. Fråga. När kommer kommunfullmäktige eller kommunstyrelse fatta nästa beslut som är viktigt? Ja, alltså, det är en planprocess. Förlåt? När kommer de kommunala besluten att fattas här i olika instanser? Och jag ska försöka säga lite kort, kanske för att ta hjälp av Lennart också. Men till att börja med kommer nu byggnadsnämnden att samla ihop synpunkter från olika remissinstanser från och också från Lundaborna, men framförallt från de som är berörda, de som bor nära det här kvarteret. Sen kommer man sammanställa de synpunkterna och lägga dem på byggnadsnämnden. Byggnadsnämnden är det politiska forum där man fattar beslut om byggnationer. Man kommer att fatta då ett beslut, kanske kommer man också bekräfta den här planen och säga att den ska gälla. Men för att den ska fastställas så måste den också upp i några ytterligare instanser, kommunstyrelse och kommunfullmäktige. När de här besluten ligger är lite oklart, men vi tror att byggnadsnämnden kommer att hantera detta, fatta sitt beslut före årsskiftet nu. Sen kommer troligen då, och så kommer man att rekommendera kommunstyrelsen och fullmäktige att gå på detta beslut, men det kan naturligtvis uppstå diskussioner där. Och besluten på de nivåerna ligger väl kanske januari, februari, mars kanske. Någonting sådant. Lennart, vill du förtydliga den bilden? Ja. Så att man har lagt ut den här detaljplanen till remissförfarande, och det har man gjort efter en omröstning i byggnadsnämnden. Och då har för den här planen har socialdemokrater, moderater, liberaler, Miljöpartiet, kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har sagt ja till höghuset, till parkeringsgaraget, till den stympade skolgården. Mycket märkligt. Mot har talat Vänsterpartiet, Centerpartiet, FNL och FI har de partier som har sagt att det här duger inte. Men det är alltså en klar politisk majoritet idag för den här detaljplanen. Synpunkter på här också att det byggs ett parkeringsgarage, kan man säga ett privat parkeringsgarage på Algatan. Där bygger man, har man ett infill, det byggs ett hus. Algatan har varit, den heter Stora Algatan, heter den. Stora Algatan. Ja, och den har varit avstängd i ett år, det är mycket märkligt. Men det behöver vi inte diskutera nu. Men här byggs ett nytt bostadshus, och där löser man parkeringen för de boende i ett garage under mark.
Men det är inget publikgarage. Vad sa du? Tre våningar under jord. Tre våningar under jord, ja. Det kostar, men det är inget som Lunds skattebetalare behöver kan använda. Lite så öppen fråga. När var det ni insåg att saker och ting höll på åt helvete och att ni var tvungna att engagera er själva? När kände ni att politiken inte hade koll längre själva? Ja, detta, alltså, detaljplanen beslöts lämnas ut till remiss av byggnadsnämnden i sista dagen i maj. 29 maj, något sådant, fattar nämnden beslut att nu går vi på den här planen. Eller rättare sagt, nu skickar vi ut denna för att börja informera om den. Så det var, under sommaren var detta ganska tyst, men vi blev väldigt oroliga. Många blev väldigt oroliga därför att det höga huset var ju, ropade ju ganska mycket till Lundaborna och många tyckte att det var konstigt. Och det var några som också oroade oss över detta och såg också en tendens till det storskaliga byggandet, att det storskaliga byggandet ska tränga sig in i stadskärnan i oroväckande. Sedan har vi studerat den här planen lite närmare och upptäckt flera konstigheter som vi har försökt berätta om för er idag också. Ja, vi har väl gjort det. Vi har inte gått ut med det. Men jag kan nämna kort om vad vi anser. Vi anser egentligen att den stadsgrammatik som finns i Lunds stadskärna, som är mycket slutna kvarter, gröna gårdar, att det är den principen som ska gälla också i framtiden för Galten. Och vi har skisserat bebyggelse längs Bankgatan och längs Tvärgatan.